Så. Tjena. God morgon. Här sitter vi. Första morgonen på semestern. Det var faktiskt mörkare än vad jag trodde. Klockan är faktiskt 7:30. Men det börjar sakta vakna här. Vi kom igår kväll och ja, resan är som alltid lite jobbig, tycker jag. Vi har ju 2 timmar hemifrån innan vi är till flygplatsen, så redan där är det lite jobbigt. Men morgonen börjar bra. Jag var och simma. Niklas, inte idag. Igår morse. Nu pratar vi om resdagen här. Mm. Niklas kom hem och var han som skulle köra oss till Göteborg. Faktiskt strålande solsken hemma. Så det var jättefint väder, kallt men fint. Och ja, det var inga problem att ta oss till Göteborg. Nej, det var en bra chaufför. Ja, det var du som körde. Ja. Och incheckningen. Inga problem heller. Som vanligt. Nej, det är ju förkörskö när vi har att göra med. Ja, vi har ju assistans när pappa är med. Det är väldigt smidigt. Fast faktiskt så är det som så här att det är mycket smidigare i Spanien än vad det är på Landvetter. I varje fall, tycker jag. Det var, blåste ju rätt bra igår. Det var fint väder, men det var kallt och det blåste. Så det var lite vingligt i starten i planet. Vad hette den där Fokker som de pratade på? Ja, det var som Bernard och Bianca. Ja, precis. Ja, lite. Så här. Det skakade rätt bra när vi... Men det var faktiskt det enda, för det var en bra flygtur för övrigt. Så var vi framme här igår kväll och bestämde oss bara för att inte försöka handla någonting, utan vi käkade på Donken och så åkte vi till lägenheten och bara tog det varva ner och gick och la oss rätt så tidigt. Så nu får vi se, nu ska vi gå till bagaren och handla lite så vi får frukost, det blir lite mer än vanligt där. Sen så åker vi nog och storhandlar, så får vi se sen vad som händer. Även om det är mörkt än. Ja, det syns inte så att det är mörkt, det är skymning kan man säga. Så börjar det sakta vakna till liv här. Vi säger just det här att vi har nog aldrig sett det så skitigt här på strandpromenaden. Nu var det ju nationaldagen, igår spanska nationaldagen, så kanske det varit mycket fest och arbetarna har börjat lite senare. För nu ser vi i varje fall att de börjar blåsa fram här, så förhoppningsvis ska de ta och städa upp här, för det var vacken här. Alltså den är klibbig. Men de är nog på gång. Det är bara det. Vi är lite tidiga. Eller vad tror du, Raje? Ja, jag tror det. Jag tror det med. Det var gott att få upp dig i tid, ser du. Ja, det var det, va? Ja. Så är det. Ser inte ut som jag kan få med det på. Jag vet inte om det syns som jag ser en zoomar, men för det här syns det ju ingenting. Det är solen så kommer det. Kolla vad snabbt den kommer med, Raje. Mm. Det är som en liten bubbla längst där borta. Undra om det syns. Ja, håller du längre från kroppen så syns det bättre. Nej, men jag försöker ju titta. Nej, jag tror fan inte det. Ja, jag får se när jag kommer till datorn sen. Men... Nu var det ett tag sedan vi var här. Se. Hon känner igen henne, men hon brukar aldrig visa något. Men här har hon kommit så långt på det huset.
Men ja, hender greier. Ska vi ta några mjukost? Och sen så har hon, kommer vi ha den där salamen, brukar hon alltid ha här. Den kan vara där borta. Nej, den har sett här. Du bara ta den i damen, bara så du får man köpa den. Nej, det är den där. Det är salamen. Ska vi se om hon har någon kakbricka? Det har hon inte. Jag vill ha en vatten. Den är stilla här redan, tror jag. Jag har hemma lite mjölk, va? Ja, just det. Kamas. Pan? No, nej, nej, si. Fast egentligen skulle man inte haft en sån för pappa direkt. Nej, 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 men då tar vi en mjuk sån till honom, för han kan inte äta det här brödet. Ja, den ja. Under är mjuk, så vi kan ta en sån. Ja, men tar han till vänster också, då har nu en. Is it integral? Is it integral? Si. Si, perfekt. Och steak och evos. Jag hoppas så. $12.93. Är det possible? Sí, possible. Gracias. Det låter som en stenkross där inne. Det är tunga andetag. Det måste vara mamma. Nu ska vi se hur många grader det kan vara. Så, nu hittar vi. Nu kan vi se här om det syns. Det var i alla fall 21 grader nu på morgonen här när jag kommer tillbaka från promenaden. Blomman har klarat sig, men när man går närma så ser den riktigt sjuk ut. Och så här långt har de kommit med huset. Ja, nu har vi ingen utsikt däråt längre, nu är det borta. Så är det. Och mamma och pappa har vi väckt. Ja. Då ska vi råna i frukost. Nu ska vi åka och handla. Nu ska vi ha mat för en vecka. Det blir bra det. Det blir bra det. Ja. Jag får böja mig ner lite för att det. Och det är inte vanligt. Då ska ni veta att jag är rätt kort också. Ja. Men där har vi en. En korting. En kortis. Ja. Ska vi se. Vet du vad jag såg här nere när vi gick ut och gick? En kackerlacka.
Här i huset. Första på alla åren. I huset. I huset, ja. Låg och sprattla här. Och fy. På nedre botten. Ja, här. Nu när vi kommer ut. Akta dig. Ska sannan är kvar eller någon att ta bort den? Nu är Marta. Han låg här på rygg. Ja. Ja. Det blir vi. Det var en syn om det. Ja, det var en syn. Morgon ja. Är shampoo. Herregud. Nu har vi handlat för att han vill. Ja. Det kan man ju förundras över. Hissbild! Hihi! Så, då har vi shoppat. Mat, massa. Nu ska vi gå till hämta rullstol. Shoppa och... igen. Och gå till ja, Bregott. Vi måste ha Bregott. Och kaviar. Och kaviar. Så. Med rullstol och det. Så det blir bra. Yeah. Ja. Varmt ute. Häng på. Det är varmt inne också. Ja, det är det med. Skit också. Hoppas jag inte tappat den. Oh, det saknas en skruv på kameran som jag la märke till. Här har vi nya Mercadona. Så, här är gamla Mercadona. Nere har vi ett apotek. Där hyr de ut rullstolar. Thank you.
farligt. Har de gått ner i pris här? Ja. Det kostar ju nästan samma som hemma. Tittar du på korv eller? Varmt. Jag ska se hur många grader det har blivit. Vad är det nu? 25, 26, 27. 27 grader här i skuggan. Och flaggan är på plats. Nu är vi igång igen. Och nu ska det alldeles strax bli middag. Grilla idag. Vi ser, Raje han är igång i köket. Vill du vara som du är? Här står Raje. Han har faktiskt shorts på sig, så det är inte i kalsongerna, men nästintill. Du får ju vara anständig när jag vet att du kommer. Ja. Och massa morötter, var gott. Maten är klar. Ja. Ja. Det är bara att gå in då. Åh, vad smarrigt. Vad redig du har varit, Raje. Jaså? Ja, så. Ja. Då hugger vi. Morötter här. Ja, mycket morötter. Ja, det var bra. Ja. Han är på plats. Herregud, vad mat. Ska vi äta upp allt detta? Ja, vi ska göra ett gott försök. Ja. Det går ju inte. Я думаю, нормально, да, 63. Där borta har vi Ragnars utbildningsplats som vi ska sätta den killen. Det är ungefär som när pappa går ur sängen. Så ser det ut på morgonen, va? Ja. Ja. Ja, visst.